då. Här får du den. Tack. Ska vi se. Hallå? Ja, där är du. Ska jag slå på den här i mitten någonstans? Det lycka. Runt i det här. Vi drar på. Ja. Drar på den. Berätta för oss nu. Har du gjort några förändringar från sen förra gången eller? Ja, fritera jordärtskockan så att den blir krispig så att säga. Lite mer. Ja. Stekt lammet lite hårdare på kappan och lagt lite mindre svamp helt enkelt. Men var det var det du fick den feedbacken att de här grejerna kanske du borde tänka på och förändra? Ja. Mm. Och du kände att det var relevant och att... Ja, det är dumt att lyssna på dem som kan. Ja. Dumt att inte lyssna på dem. Om vi nu bara tar den delen generellt sett, just den här genomgången med juryn, hur upplever du den generellt sett? Alltså från ditt perspektiv? Hur då menar du nu, förstår jag? Om du tycker du det är positivt att man har den genomgången? Ja, det är helt, det är magiskt. Magiskt. Ja. Det är jättebra, jättebra. Ja. Superbra. Ja, den här skulle man kunna äta upp. Varsågod. Jag har mer att äta sen. Ja. Så det var i princip bara den förändringen som du har gjort? Ja, sen är allting lite godare idag än vad det var sist. Mm. Det är klart. Mm. Väldigt, väldigt bra smakare. Det... Nu är det min tur. Mm, det får du äta, Rickard. Det är kraftiga smaker. Lammet är ju perfekt stekt. Man diskuterar då väldigt ofta ju om när man lågtempar och man kör långt och man hur det ska kännas köttet. Men här känner man ju verkligen saftigheten, smaken och fortfarande har du en väldigt bra textur kvar. Att det är något att tugga på då. Det är ju inte sönderkört alls för lång tid och för lågt. Utan det är, min smak är helt perfekt. Vad bra. Sen har du din lambringe här. Det är ju häftigt tillbehör på så sätt att det... Både blir såsen och kraftigheten och det är något att tugga på där också. Och det är lite det här, vad ska man kalla det, gelé-känslan som är väldigt, väldigt trevlig. Och det är ingenting du känner så här att, fan, det där skulle jag gjort, ändrat på lite gjort. Ja, jag var lite tidig där. Jag var klar lite tidigt. Ja, men det är... Jag har hållit lite, men det är jävligt svårt att hålla. Ja, men det är, timing är det svårare och det är faktiskt, som jag sa, det är bättre att du ligger på den sidan. Att det, för temperaturen är ändå behaglig. Det är inte så att man känner, wow, det här var ju iskallt. Utan ja, bra. Tävlingsmaten blir ju den blir lite svalare än restaurangserveringen. Mm. Mm. Känner du, Nilsson? Är det... Mm. Mm. Fantastiskt. Jag kanske skulle uttrycka mig så just i det här ögonblicket. Men håller med ändå som att lammet är magiskt bra stekt. Jag gillar att du har fått en lite mer crisp på skinn eller på svålen, att den är lite krispig, jättegod sås, jättefin kombination. Jag hade kunnat fortsätta här. Bra, varsågod. Vi hade gärna gjort det, men du får behålla tallriken så. Ja. Bra jobbat. Härligt att ha det här igen. Applåd. Nu håller vi tummarna, se hur det går. En applåd. Ja.